bevakar Västra Frölunda mot gulklädda IFK Uddevalla. Och det är Frölunda som inleder bäst. Filip Pettersson igenom, men Viktor Bratt räddar. Bollen slås undan. Hörna för IFK. Bollen ut till Mergin Berisha. Han får tillbaka den. Lyfter in den till Mattias Årstam som nickar in 1-0 till gästerna. Och det ser vi en gång till. Frispark, Mergin och tätt över. Daniel Johansson skjuter. Målvakten tippar till hörna. Kommer Frölunda emellan på vänsterkanten. Bollen in till Oskar Johansson. Frispark, Mergin. Retur till Daniel Johansson på 2-0. Bollen ut till Daniel. Kommer tillbaka. Där sitter den i nät. Och så kommer Frölunda. Filip Pettersson. Bollen in i straffområdet. Men till slut blir det en ganska enkel boll för Viktor Bratt. Frispark för IFK. Mahmoud omkull. Och domaren pekar på straffpunkten. Mergin fram. Men Frölunda målvakten tar den. Och tar även returen. Och det ser vi en gång till. Hörna för IFK. Mahmoud tar ner bollen. Det bort en Frölunda-spelare, två stycken. Lyfter in bollen. När målet bortblåst för offside. Och så går vi över till andra halvlek. Mergin fram till Mahmoud som försöker lobba. Hörna för Frölunda. Kristoffer Schelander. Men nick över. Frispark. Men Viktor Bratt lämnar ingen retur. Eron Kveri kastar in till Tobias Andreasson. Mergin. Tobias får tillbaka bollen till Daniel Johansson. Och det är 3-0. Det ser vi också en gång till. Där får Daniel bollen och sätter dit den. Eron igen. Passning. Och Jonathan Angmyr störtar fram. Så kommer Frölunda på högerkanten. Det blir en retur. Och Viktor Bratt gör en jätteräddning. Och den ser vi också en gång till. Så kommer IFK en blixtsnabb kontring. Bollen in till Tobias Andreasson som stöter in 4-0. Där får Tobias bollen med en yttersida. Sätter han dit den. Ja, Uddevalla-segen och därmed kassaskop säker. Nu är vi slutet utav matchen. Frölunda kontrar och får också ett välförtjänt tröstmål. Men det är IFK Uddevalla som tar första segern i år, vinner med 4-1. Ja, förra veckan såg vi missa en massa chanser, nu sätter ni dem istället. Ja, det är fotbollen i ett nötskal. Det är, vad ska man säga? Vi har de här chanserna och nu gör vi mål. Och, ja, det var anspänt idag ändå, så att det var 3 poäng som gällde. Hade ni förändrat något sen matchen mot Elfsborg? Det vi hade gjort nu det var ju att vi skulle försöka, då, i och med att Jesper inte var med, då, så att vi skulle bilda då, typ, en liten annorlunda uppställning. Men det ville sig inte idag. Det var svårt idag.
Ja, men ni skapar ändå en hel del. Ja, men det kunde ju ha blivit mer. Ni hade ett offside-mål och en missad straff. Ja, jo, det är klart. Det hade vi ju. Men det var så pass anspänt idag. Det var bara 3 poäng alltså som gällde. Och det här fotbollen som vi vill föra spelet, det hade vi svårt med idag. Alltså. Men fantastisk. Alltså 3 poäng ändå. Hur viktig var den här matchen för dig? Ja, den var jätteviktig. Nu bröt vi ju det här mönstret då. Vi har 2 förluster och självförtroendet behövdes nu och få sig en puff framåt. Va? Så att, ja, det var skönt. Och så några andra resultat i pojkallsvenskan. Skoftebyn, Hammarby 0-1. Och som sagt Frölunda IFK Uddevalla som vi såg 1-4. Brommapojkarna IFK Göteborg hela 7-1. Och det är också Brommapojkarna som leder pojkallsvenskan mellersta.